Oj! Oh, vilken stor... Nu åker jag tillbaks. Nej! Hej då! Låt mig komma framåt! Spel! Gott om folk om. Välkomna ska ni vara till ett sprillans nytt race här på min kanal. Hej! Face to face! Hej Figgen! Hej Chris Vipit! Hoppas du har en bra dag idag. Käften! Nu tack. Kör vi! Ja. Gott folk! Om ni också vill vara med på Soverace så finns det en Discord-länk i beskrivningen man kan joina. För där ropar vi ut när det blir race. Och den här banan har vi inte kört förut. Det har vi definitivt inte. Jävlar, det var trafik på. Och hur funkar det här då? Ja, så måste det vara va? Och för fan det ekar! Ja. Hör du det eller? Ja. Figur, är det du som är efter mig här nu? Ja, jag ska krocka det. Ja, jo, det är som vanligt då. Nej! Jarra! Vad dumt det blev. Ja. Nu flyger jag som en jävla vante. Nej, men hallå! Hallå? Sluta snurra då! Krockningar är tillåtet i de här racen. 100% skulle jag vilja säga. Kolla bara på Figgen, han försöker ju. Han går in för det. Nej, det vet du fan. Jo, det vet du fan. Oh, jävlar, vilken stor... Oj, oh, jädra. Nu åker jag tillbaks. För att nu träffar jag varenda speed-up som fucking finns här på banan. Så jag åker tillbaks hela vägen nu. Är det krisvippigt det där, tror jag? Nej! Hej då. Låt mig komma framåt, jävla spel! Jag ligger sist. Ja, det gör du rätt i faktiskt. Vilken ångest! Ja, då vet du hur jag har. Men! Vad är det för fel på den här bilen? Jävla! Och någon som körde in i mig. Så jag flög rätt tillbaks. Ah, mina drömmar grusade. Det här är så jävla dumt! Var hör vi lilla Whippit? Fy fan vad dumt det här är! Jag har inte kommit längre. Håll käften! Men! Jag flyger ju för fan längre bak än framåt! Vad är roligt. Håll käften, Figgen! Fy fan! Vad är det här för någon satans bil nu då? En lastbil ser du väl. Kom Vipit, följ efter mig. Jag kan visa vägen. Ja, kolla nu när jag träffar någon annan i ansiktet där. Oh! Fikert! Ja, det var någon som dog, tror jag. Tryck på X. Nej. Okay. Det är väl den här man hoppar med, skulle jag gissa på? Nej. Ljuger du för mig nu? Nej. E för boost, X. Ja, okej, du ljög inte. Det var jävla tur för dig det. Annars hade jag kommit ner till Örebro. Upp är det kanske till mig. Och hälsat på dig. Ja. Hej, hej! Hej, hej! Hej, låg jag inte. Det är så mycket stora bilar här nu, va? Nej, Simpan, ditt svin! Simpan, nej! Jag vill fram nu! Men! Har du problem? Jag kommer få ont i halsen ikväll. Ja. Hur avfyrar man varenda jävla raket i ansiktet på Figgen här med den här bilen? Men spång in istället för att göra svarta skärmen! Svart skärm! Shit! Oh! Hej Figgen! Hallå Vipit! Där ligger du, jävla skalman. Ja. Det här är jättedumt faktiskt. Hur ska jag kunna... Nej, säg inte att jag kommer åka hela vägen tillbaks nu. Fy fan vad den här banan är så jävla sunkig! Alltså man åker ju tillbaks! Jag åker en fel håll! De får ju för fan... Alltså om man sett... Jävlar. Jag var nästan framme. Ja. Och sen gjorde jag en 360 och hamnade på... Nu gjorde jag det igen! De får ju för fan sätta ut boost. Så när man tar en boost så kan man inte åka tillbaks på den boosten. Utan den är fram. Det här jävla spelet är så jävla dåligt.
Gott folk! Glöm inte lämna en liten tumme upp ifall ni tycker om GTA Online Race. Glöm heller inte att kika in beskrivningen. Där finns det en Discord-länk ifall ni vill ha en map på de här. Ja, jag måste ta det lugnt när jag håller på att svimma. Svart skärm! Svart skärm! Jag backar hela vägen med bussen. Jag har fan inte skrikit så här mycket i en video på jag vet inte när. Alltså, höger trafik, idiot. Hörru. Var det där bra, Vipit? Är du nöjd nu? Är du där? Det är så sjukt, för du kan inte backa in i en boost. Men du kan köra åt fel håll på boosten. Svart skärm! Svart skärm! Gud, det här spelet. Vi pittade mysigt nu. Polis i vägen! Jag hatar den här banan. Jag fattar inte varför jag har polisen efter mig. Är vi på flygfältet eller? Jag är trafik på. Är vi på flygfältet eller? Nej, det är vi inte. Jo, det är vi. Oh, wow, någon dog där. Och nej, nu kör jag buss. Vad bussigt. Svart skärm, svart skärm, svart skärm. Whippet är så glad, Whippet är så glad. För han ska få äta massa choklad. Svart skärm! Så. Jag kan bara imagine vilket skrik det är i den där generalkanalen där alla är online. Nej, det här är dumt, känner jag. Men herregud. Det här är helt sjukt att jag klarar mig. Det är helt absurt att jag klarar mig. Sluta skratta, Figer, det är inte kul. Exakt vad det är. Kolla nu, nu åker de åt fel håll. Precis som Whippet. Du med, Figen. Precis som Whippet. Nej, nu är polisen här också. Polisen, jag har en stjärna. Ser du stjärnan i det blå? Ja, en sup! Jaha. Jag skulle aldrig. Nej. Okej. Okay. Det är så. Wow! Jag ser en svart skärm, jag ser en svart skärm. Den är överallt här, jag ser en svart skärm. Är du nöjd nu? Nu repar du lacken. Ja, repa lacken. Repa skivan. Mm-hmm. Ja, bättre. Det är boost på den här bilden, eller? Ja, det är det fan med. Okej, okay, nu ska vi se här. Hur hoppar man då, jävlar? Det gör man inte med den här bilden, va? Nej, vet inte jag. Så jävla vantar. Nej, fan, det här är ju den här jävla bilen. Det är ju båtbilen. Vad håller jag på med? Ja. Jädra, vad händer där? Jag vet inte. Ah! Damn, son. Det händer mycket. Som sagt. Det händer mycket på face-to-face race. Yes. Min hals, den är som en jävla gås. Som en trasig gås. Är det det du, Vippi, tror? Figer! Så jävla ovärt, Figer! Fan vad ovärt! Ligger 6L plötsligt. Åh, Simpan! Nej, Gustav! Jate! Tack. Jag har tagit en plats. Rullbuss. Ska jag inte tacka nej till en god rullbuss? Här uppe är det ingen som kan röra mig. Jag ska visa ett annat sätt att röra dig på. Oj. Gudars. Det är god FPS i de här racen i alla fall. Det är alltid något. Nu har det börjat regna också. Eller har du kanske gjort det ett tag? Nej, det börjar faktiskt precis. Är det här Figen? Alltså, det är Figen. Ja. Det där var Figen. Oh my shit, Lord, vad är det som händer här nu då? Det var dumt. Fjula så där nu då. Jag vet faktiskt inte. Kommer Whippet DNF-a? Det är det vi undrar du. 100%! Det är 23 sekunder kvar! Och jag ligger typ 4 varv bakom. Flytta på dig, Purple Cave! Purple cave. Jag ligger så jävla många bilar bakom. 1-0. DNF igen.
Vill ni ha mer såna här race? Gott om folk, om glöm inte lämna en fet tumme upp. Vi satsar på 500 tummar idag, Figgen. Ja, det är en del tummar. Vart har vippit nu? Nej, men Figgen, alltså du behöver ju inte, du är... Där har vi vippit. Jag såg dig. Jag ser dig. Jag ser... Nej! Vänster eller höger, Figgen? Vänster! Vänster! Wackafällan! Det där gillar vi. Jag åkte ut. Annars då? Kommer upp på en andra plats. Jag skulle ha tagit vänster. Istället tog jag fel. Det var jättedumt av dig faktiskt. Tog felan. Kingmar. Men det är ingen fara. Att du sitter och skämmas lite. Det är ingen fara. Jag kommer snart till kapp. Jag kommer snart till kapp dig, Figgen. Inga konstigheter, vet du. Det gör du, ja. No problemo. Det var någon som dog. Holy shit, jag glider på taket. Ja, då är du inte jättelångt på. Woohoo! Det var point to point, va? Ja. Min aning. Ah, där ramlade ut första Holy gången. Cannoli! Nu tappar jag andra platsen, tror jag. Vänta, vad är det här för en jävla... Här kommer jag ju åka ut. Ja. Ja. Hur ska man göra här nu då? Hur ska man göra här för att komma rätt? Igen. Jag vet inte. Jag kan inte hålla dig i handen hela livet. My god, det här kommer ju inte gå. Jag fick den! Kolla, du kan själv. Ja. Sätter vi upp på kylskåpet sen. Whippet kan. Idiot. Tack så då. Varsågod. Okej, nu kör vi. Vilken plats ligger du på? 3. Hur? Det är min stora fråga. Hur? Bajs. Håll i mitten, Whippet. Håll i mitten då! Håll till höger! Käften. Jo, på riktigt. Ja, det var det faktiskt. Håll till höger. Den var ju ganska given dock. Du ligger 2, du. Det gör jag. Hur inte? Nej, vänta. Vad fan var det där för pixelkant? Igen. Ge mig en checkpoint så jag kan bli glad. Kul. Ja, men för helvete Lund, vad var det där om? Äntligen kom jag över. Det tog bara 4 försök. Tja-la-la-la-la. Tja-la-la-la-la. Ja, nu förstod jag, du vet. Bajskotte. Nu förstår jag vad du menar. Men ge mig en checkpoint. Nu blir jag omkörd av alla. Fan! Du sa att du låg på 2 plats, 3 andra. Ja, ligger 4. Inte bra. Okej, nu då. Framåt, valt med Whip It. Är det viktigt att jag klår dig? Ja. Det är prio 1. Ja. Jag hör dig. Och det är... Ja, du. Det kommer du fan med göra. Du är en halv minut före! Du är en halv minut före och det är bara 10 checkpoints kvar för dig. Figgen vinner över Whippet. Gå och köp en lott. Hashtag, vi uppmanar inte om att köpa lotter för det är bara mörker. Ingen aning vart jag ska nu och så landar jag på ryggen. Där trivs du bäst. Det var du! Nej, jag får respawna. Det var du! Ja, det var jag. Fan. Ligga 5. Ja, vad tråkigt för dig. Vad tråkigt för dig då? Mm-hmm. Hör du vad jag sa? Tråkigt för dig. Var ligger du? 4. As. Nej, jag ligger efter dig. Jag ser dig bakom dig. Jag åker in i tunneln nu. Du är väl på allrider nu, ska jag gissa på. Jo. Eller ja, någon typ av flipp eller flopp var det i alla fall. Flipp eller flopp eller? Aj. Flip Award fick jag nu, 400 RP. Hur är det? Mhm. Och Flippin' Hell. Mannen, det är 10! Nu är det 10 checkpoints kvar. Jag sa fel förut. Jag läste fel. Det är bra på mycket, men det är inte att läsa. Hej, Figgen! Hej, Flippin! Nej, ta det lugnt här. Ta det lugnt här. Kommer jag åt utan? Ja, det gör du. Det är inte jättelångt kvar, tror jag. Nej, folk går in i mål här. Men
Men det är tre mål kvar. Eller checkpoints. Kan inte du bara... Ska jag släppa förbi dig? Vill du det? Nej, det vill jag faktiskt inte. Vill det har bara känts smutsigt. Vill du det? Ska jag släppa förbi dig? Det här kommer förlora nu. Ska jag släppa förbi dig? Nej, käften. Ska jag släppa förbi dig? Jag slår dig. Ska jag släppa förbi dig? Håll bara käften, Chris Whippet. Hör du vad jag säger? Vad fan är det här om då? Glöm inte att lämna en fet tumme upp ifall ni vill se mer så. Vi racer på kanalen tillsammans. Men vad fan är det här om då? Discord i beskrivningen. Du ska åka ner emellan. Discord i beskrivningen. Glöm inte att lämna en fet tumme upp och prenumerera så ses vi imorgon. Hej då! Men vad är det för jävla orimlig? Kör ner i mitten bara! Ja, jag kör och kör och sen är vatten och så blir jag suicidad. Nej. Jo!